Jag ringde upp Ingelin Angerborn som är författare för att göra en intervju. Och vi pratade om mystik, rum 213 och att hon inte saknar Göteborg. Mediebyrån podcast. Jag tycker om att läsa dina böcker för de är spännande och mystiska. Vad var det som fick dig att skriva om spänning och övernaturliga saker? Ja, jag tror att det beror på att jag själv är ganska nyfiken faktiskt på just det här övernaturliga. Att jag har funderat ganska mycket på det ända sedan jag var barn, om det kanske finns någonting mer än det som de flesta av oss i alla fall då ser och hör och sådär. Så jag är ganska nyfiken på det. Jag tycker att det skulle, för mig skulle det kännas ganska bra. Det är många som säger att de är rädda för spöken och sådär, men jag tänker att jag faktiskt hoppas att det finns spöken, för att då betyder ju det på något sätt att det finns något mer än det som de flesta av oss vet om. Och det tycker jag är väldigt, det skulle vara spännande, tycker jag. Hur får du inspiration till dina böcker? Det är väldigt olika faktiskt. Det kan vara både sånt som jag själv har varit med om, någonting litet som liksom, ja, gör att jag får någon idé, och så kan det vara saker som andra har varit med om som jag känner eller som jag har hört talas om eller så där, och så kan det vara, ja, det kan vara saker som jag har läst någon annanstans, i en tidning eller en bok eller något, eller sett på tv eller i en film, eller ja, jag tror att jag får inspiration egentligen nästan överallt ifrån. Det handlar ganska mycket om, tycker jag, att se att det där som hon pratade om nu, det skulle kanske kunna vara en idé till en bok. Eller det där huset som jag precis åkte förbi, det såg ju spännande ut. Det huset kanske man skulle kunna skriva en bok om. Så att det handlar ganska mycket om att vara öppen för idéerna på något sätt. För att idéerna, de finns nog runt omkring. I boken Sorgfjäril har Alice en bror som heter Emanuel. Han har speciella behov. Hur kommer det sig att du valde att skriva om ett syskon med speciella behov? Det tror jag väldigt mycket beror på att jag själv har en dotter som har särskilda behov. Hon har speciella behov och hon är lite speciell. Jag tycker hon har också en fantastisk förmåga att liksom känna på sig saker och ting. Jag vet inte om hon ser spöken precis, men hon i alla fall har en väldig förmåga att liksom, ja, känna in stämningar och känna av hur andra mår och så där, utan att de har berättat det egentligen och så där. Och ibland så har hon frågat mig om saker som jag precis har gått och tänkt på men inte har sagt något om och sådär. Så att hon, jag vet inte vad det är. Hon fångar liksom upp, ja, stämningar och känslor på något sätt som jag upplever att många andra inte gör. Och så tyckte jag att det kändes bra att skriva en bok där en person med särskilda behov ändå får en så pass stor roll och betydelse som Emanuel har i Sorgfjäril. Så jag tycker att det är inte så ofta som det är så i böckerna, och det kändes viktigt för mig att visa att det finns en massa människor med särskilda behov också, att de också ska finnas i böckernas värld, tycker jag. Så det var nog väldigt mycket därför. Boken Rum 213 har vunnit pris. Hur fick du idén till boken?
Idén till just rum 213 började faktiskt med att jag såg en bil som stod parkerad utanför huset där vi bodde då. Och den här bilen som jag fick syn på, den hade en nummerplåt som, nu minns jag inte exakt, men det stod vem. På nummerplåten så stod det vem och sen något nummer 196 eller ja, vad det nu kan ha varit. Och då började jag tänka, den stod ganska ofta parkerad utanför där vi bodde, och då började jag tänka att jag kanske skulle kunna skriva en bok där någon får syn på en nummerplåt på en bil och den nummerplåten liksom faktiskt betyder någonting. Och så började jag fundera på vad det skulle kunna stå på den där nummerplåten för att det skulle kunna bli en spännande bok och sådär. Och till slut så kom jag på att det skulle kunna stå just rum 213 på den här nummerplåten då. Och så tänkte jag att boken skulle kunna handla då, som den ju faktiskt gör också nu då, om att någon får syn på en bil som har en nummerplåt som det står rum 213 på. Och att den här personen sen också kommer till ett ställe där hon får bo i just rum 213. Då tänkte jag, det skulle man väl kunna tycka var lite spännande. Så det var faktiskt en bil som fick mig att skriva den boken. När kommer du fram till vad dina böcker ska heta? Det är faktiskt väldigt olika. Ibland är det nästan det första. Ibland vet jag redan innan jag börjar skriva boken vad den ska heta. Som just med rum 213 faktiskt. I och med att jag såg den där nummerplåten och som det stod rum 213 på. Jag tänkte att tjejerna skulle få bo i det här rummet som också heter rum 213. Då. Så tänkte jag att det hade så stor betydelse. Och då tänkte jag redan från början att rum 213 är ett bra namn. Så där visste jag ju redan från början. Men ibland så är det faktiskt också så att det har hänt också att jag har skrivit en hel bok utan att riktigt veta vad den ska heta. Och då är namnet på boken det sista jag kommer på. Så att då brukar jag läsa igenom boken själv efteråt och liksom leta efter någonting i texten som boken skulle kunna heta. Och så. Så det är väldigt olika. Finns det någon boktitel som du kommer ihåg var extra svår? Ja, vissa har ju som sagt haft titlarna till redan innan jag började skriva. Men en del som till exempel Skuggornas hus och Gengången vet jag... Att det var sådana där jag liksom fick läsa texten och försöka hitta något. Det är alltid lite knepigare när man inte har titeln klar för sig innan. Så är det lite, jo, en bok förresten, det var faktiskt Månfågel. För där hade jag hade på något sätt bestämt, tidigt i skrivandet där så hade jag bestämt mig för att den skulle heta Blå måne, den boken. För att det handlar om en månföreteelse, säger vi då, som heter Blå måne. Det finns liksom med i boken. Och då tyckte jag att det här Blå måne, det lät ju så spännande och häftigt. Så det tyckte jag att boken skulle få heta då. Och sen när jag har skrivit färdigt boken och vi håller på att redigera boken och sådär, sitter och jobbar med den och den ganska snart ändå ska komma ut, så upptäcker min förläggare att det ska komma en översatt bok då som heter just Blå måne. Och den skulle komma då precis någon månad eller något innan det var tänkt att min bok skulle komma. Så då fick vi helt enkelt försöka hitta ett nytt namn på den boken. För den kunde inte heta samma sak som en bok som precis hade kommit ut för en månad sedan. Det var inte alls bra. Och det var också dessutom en ungdomsbok, så att det kändes ju... Det var inte så bra. Så vi fick försöka hitta ett annat namn
till den boken. Och det blev svårt. Jag tycker det blev bra till slut. Men det var väldigt svårt därför att vi var också allihopa så inställda på att boken skulle heta Blå måne. Så att det var svårt att släppa det och liksom hitta någonting, något nytt. Vilken bok är du mest nöjd med och varför? Ja, det där är en jättebra fråga, men den är ganska svår att svara på faktiskt. Det, jag vet inte, för att jag har ju som sagt, som jag sa precis, så har jag skrivit böcker i ganska olika typer av böcker. Både bilderböcker och några böcker för liksom med mera humor i och så några mysrysare då. Och det är ganska svårt att ställa dem mot varandra och jämföra en bilderbok med en mysrysare till exempel. Det är lite knepigt att jämföra tycker jag. Men jag tycker nog ändå kanske att just faktiskt Sorgfjäril som vi pratade om tidigare, den är jag ganska nöjd med. Och likaså en bok som heter Månfågel som jag tycker, ja, jag tycker det är ganska bra. Varför vet jag inte varför jag har fastnat just för de två, men jag tycker att de, jag vet inte, jag tycker att de innehåller lite av varje. De är liksom både spännande och lite sorgliga och lite roliga ibland. Och det är någon bra blandning där, tror jag, som jag tycker att jag kanske fick till. Hur ser en typisk arbetsdag ut för dig? Ja, det är väl egentligen också ganska olika, lite beroende på i vilken fas eller i vilket stadie av skrivandet jag är. Men just när jag sitter och skriver på en bok, då brukar väl dagen se ut ungefär så att jag börjar jobba vid 9 kanske på morgonen. Och så jobbar jag fram till 10:30, tar jag lite fika. Och sen jobbar jag fram till kanske 1 och då äter jag lite lunch. Och sen jobbar jag kanske fram till 4 eller någonting sånt där. Så ungefär så brukar mina dagar se ut och då sitter jag ju där och framför min dator i skrivbordet och jobbar helt enkelt. Ensam förstås. Ja. Ganska ofta i myskläder faktiskt. Det är skönast tycker jag. Men det är väl så en så att säga, vanlig arbetsdag brukar se ut för mig just när jag sitter och skriver. Sen är det ju lite olika vad jag gör. Ibland så kommer det ju mejl eller något som jag behöver svara på. Ibland kanske jag ska ha något möte. Ibland tittar jag ju på omslag till böckerna, hur de ska se ut och man kanske skriver texten som ska stå på baksidan på boken. Och så att det finns ju en massa andra uppgifter också, men just en vanlig skrivdag ser ut så där ungefär som jag beskrev. Har du läst in alla dina böcker själv och får du hjälp med att redigera sen? Ja. Hittills har jag läst in alla mina de här mysrysarna själv. Det har jag gjort. Däremot så har jag inte, jag har ju andra böcker också då, de här humorböckerna bland annat. Och de har jag inte läst in själv utan det är det andra människor som har gjort. Men mysrysarna har jag hittills läst in själv. Men nu kommer det faktiskt en mysrysare i juni som ska heta Hjärta av mörker och det är den tredje delen i en serie då där alla böckerna heter sådär. Det kanske du känner till Hjärta av damm och Hjärta av sten heter ju de tidigare böckerna då. Och Hjärta av damm och Hjärta av sten har jag läst in själv, men den här Hjärta av mörker ska jag faktiskt inte läsa in själv. Dels därför att det är pandemi och jag inte vill åka iväg. Jag brukar läsa in böckerna i Stockholm och själv bor jag i Linköping då. Och dels tyckte vi att det kunde passa ganska bra att det inte är jag som läser in just den här boken. Därför att huvudpersonen i Hjärta av mörker är en kille. Så då tyckte vi att det kunde passa att det är en kille som läser in den istället.
Så det ska bli lite spännande också att höra hur det blir. Vad är det svåraste med att läsa in en bok, tycker du? Dels är det ju naturligtvis att man ska att försöka hitta känslan i boken och att liksom lyckas förmedla den till de som lyssnar. Men jag kan ju tycka att man har en fördel där när man läser in en text som man själv har skrivit. För då vet man ju ungefär hur man har känt när man skrev det på något sätt. Så att just det tycker jag kanske är lite lättare. Men jag har upplevt att det har varit väldigt svårt. Att jag har haft svårt att... ska jag säga... Jag blir lätt lite stressad när jag sitter och läser in. Att jag ska läsa fel eller att det inte låter... Ofta tycker jag att det kanske inte låter tillräckligt bra. Att jag inte riktigt får till det och sådär. Och då blir det väldigt mycket avbrott och att jag liksom pausar. Och så det tycker jag har varit ganska jobbigt. Och det har blivit värre och värre för varje bok också dessutom. Hur många böcker har du skrivit? Oh, det skulle jag ju ha räknat på. Det har jag glömt bort. Men jag tror att det är 32. Och då är det ju alla möjliga olika sorters böcker. Det är ju kanske 12 mysrysare nu då, tror jag. Som rum 213 till exempel och så. Men sen har jag också skrivit ett antal böcker som är lite mera humorböcker med ett par olika serier. Och så har jag skrivit några bildböcker och så. Så att det är ju lite olika sorters böcker. Har du en favoritförfattare? Ja, inte nu kanske egentligen. Precis, men när jag var yngre så var jag väldigt förtjust i en författarinna som hette Maria Gripe. Det var ju väldigt länge sedan hennes böcker kom ut, så att idag är det kanske inte så många av de yngre som vet ens kanske vem hon var. Men jag var väldigt förtjust i hennes böcker. Framförallt hon skrev också väldigt olika typer av böcker. Hon skrev också lite... Ja, både för yngre och för lite äldre barn och sådär. Och hon skrev också en del såna här lite mystiska, lite magiska, lite spökiga böcker kan man väl säga. Bland annat en som heter Tordyven flyger i skymningen och en som hette Agnes Cecilia. Och de tyckte jag var väldigt, de var jag väldigt förtjust i när jag var yngre. Så, och lite granna tror jag. Jag blev så väldigt förtjust i de där böckerna så att jag tror att det faktiskt har påverkat mig i mitt sätt att skriva också. Att jag liksom, jag kanske ville skriva lite grann som hon. Sen tror jag inte att jag skriver som hon. Som alla författare skriver nog på sitt eget sätt. Men att det var hennes böcker som kanske också fick mig att vilja bli författare delvis faktiskt. Du föddes ju i Göteborg. Nu bor du i Linköping. Men saknar du Göteborg? Nej, det kan jag väl egentligen inte säga precis att jag saknar Göteborg. Men förmodligen, att alltså jag bodde ju i Göteborg bara tills jag var 9 år. Så att jag var ju ganska liten när vi flyttade därifrån fortfarande. Och sen har jag ju bott på andra ställen efter det då. Så hade jag bott längre i Göteborg så kanske jag hade saknat det mer. Däremot så tycker jag alltid att det är väldigt roligt att de gånger jag kommer ner till Göteborg så känns det ändå lite grann som hemma eller som min stad och sådär. Liksom. Det gör det. Jag har brukat vara med på den stora bokmässan i Göteborg till exempel på höstarna i ganska många år nu. Och det känns alltid väldigt kul att komma till Göteborg då på något sätt. Inte bara för bokmässan utan just för att jag tycker Göteborg är en fin och trevlig stad att komma till. Men saknar det gör jag kanske inte. Precis. Tack för denna intervjun, Ingelin.
Jag ser fram emot att få höra din nyaste bok Hjärta av mörker.